Hej allihopa och välkommen till lilla huset i maj. Jag har suttit och skrivit här en stor del av dagen och nu är det dags att avlägga en liten majrapport. För det som jag gärna vill idag det är att visa trädgården och berätta om hur den ser ut och vad jag har tänkt. Ja, men hur den är disponerad. Hur den ser ut och vad som är special med den. För det är lite special med den här trädgården faktiskt. Och först lite te. Det har ju också hänt en del här inne i huset. Och medan tevattnet bara kokar upp så kan jag ju bara nämna lite grann. Jag har varit på loppis, köpt en matta, lampskärm. Tallrikar. Jag är väldigt förtjust i rörstrandstallrikar. Jag har köpt jättemycket glas. Och så har jag köpt ett Perstorpsbord och blocket. Och sen ett annat bord som jag har här som mitt arbetsbord kan man säga. Men ändå så att man har lite grejer så att det faktiskt funkar att vara här. Så, men det är riktigt intressanta, det är ju förstås det som finns i utomhus. Innan teet är färdigt ska jag bara backa bak bilen. Jag tycker det ser så fult ut när bilen står precis mitt framför huset. Jo, var ska vi börja någonstans? Nu är det alltså maj månad. Jag har haft huset i snart exakt 8 veckor. Det känns som om jag har haft det här huset i evigheter. Så jag kan inte bara förstå att det bara har gått 2 månader. Det känns jättekonstigt. Så det är en sak som jag har tänkt mycket på. Att det här är inte bara som att jag har köpt ett hus. Utan jag har köpt Anna Tors hus. Alla i byn har någon form av relation till Anna. Och som levde en väldigt stor del av hennes liv i det här huset. Hon odlade också mycket och tog hand om trädgården. Hade mycket blommor. Och vad jag förstår så var det väldigt trivsamt liksom, i trädgården. Det är ju det som folk ser också. Inte bara att huset i sig är välskött utan också att hur det ser ut i trädgården. Nu kan inte jag påstå att trädgården ser särskilt välskött ut just nu. Det är mycket som är lite upp och ner efter de här veckorna också. Men det finns en potential. Och senast häromdagen så mötte jag en pappa i skolan som sa att det är kul att åka förbi huset nu för att man ser att det händer någonting och det är lite liv och man undrar vad som ska ha hänt sen när man åker förbi nästa gång. Det tycker jag känns väldigt spännande. Det här lilla huset, Berghem, det ligger då mitt i byn, Kalvsvik. Det ligger alldeles nedanför kyrkan i byn. För länge sedan så var det här kyrkvaktmästarbostaden. Det som är utmärkande för den här tomten, det kan beskrivas i ett ord och det är berget. Det här är det enda berget som finns i byn och säkert på ganska långt liksom, avstånd. Det känns ju helt rätt att just jag har köpt en tomt och ett hus med ett berg. Hela tomten är ungefär på 1600 kvadratmeter. Om vi börjar som det ser ut när jag kommer hit så kommer vi från vägen då som löper genom byn. 3 kilometer från det här huset på den här vägen hem till Bökebacken där vi bor. Och sen så svänger vi in genom den här minimala liksom, öppningen som är uppfarten. Så jag brukar parkera bilen då här vid uthuset. Här på andra sidan ligger det en mur, en stenmur med ett rätt gynnsamt läge. Men just nu så växer det lite lökväxter bara. Och någon vinbär, syrenen som tar över rätt mycket. Här växer rabarber. Och så är det ett litet buskage med klarbär. Och sen så är det betesmark här bakom bergknallen. Så på den här platsen, min lilla uppfart, så kan det också komma en traktor då och då som behöver ut och jobba här på fältet. Här bakom uthuset så är ju då berget. När jag köpte huset och var här och tittade innan jag köpte det så syntes ju inte någonting av det som växer på berget. Men jag är ju helt blown away nu med alla de här violerna. Vi kallar skämtsamt delar av trädgården för violbacken. För att det är så mycket violer. Och det är alltså färgprakten den är magisk.
Här uppe på berget är lite kul för här finns två stycken stensatta rundlar. Så att någon gång i tiden har de haft lite planteringar här. Och det tycker jag är roligt. Det kan man ju göra någonting med. Och här nedanför berget så är ju då en stor gräsplätt med lite träd. Och det som är det stiligaste trädet är förstås eken. På kvällen fram till midnatt ungefär så är byns kyrka upplyst. Och då avtecknas ju också den här eken mot den upplysta kyrkan. Ja, det är så himla vackert faktiskt. En liten detalj, det är ju att alldeles bakom min tomt här på andra sidan staketet så kanske du ser en öppning i häcken in mot kyrkan. Och där är alltså kyrkans dumpningsplats för gräsklipp. Senaste gången som jag hämtade nu så hämtade jag hem 40 säckar med alltså byggsäckar med gräsklipp. Ett jättejobb naturligtvis. Jag var väldigt trött efteråt, men det var vilken resurs. Här uppe på den här platån, det är här som Anna Thor odlade grönsaker och det pratar alla om också, hur fina odlingar hon hade. Och när jag köpte huset så gick jag runt med min lilla marschallhållare och stack ner den. Och så har jag känt efter hur mycket jord som det finns på den platsen. Så redan innan jag köpte huset så visste jag ju att det finns ordentligt med matjord just där som jag kan använda för att bygga upp en odling. Här i bortre kanten så finns det en kompost. Och den har ju inte skötts om alls utan den har bara använts som en dumpningsplats. I nedre delen av den här platån så växer det träd. Och då är det ett plommonträd och det är ett äppelträd. Allt det här kantas av en syrenhäck. Nu innan vi går till den här liksom framsidan ska vi bara gå tillbaka lite grann hit bort till uppfarten kan man säga. Framsidan här av uthuset är ju en väldigt fin plats. Det är varmt och det är ofta lite lä. Och så är det utsikt då över den här violbacken. Och så ser du ju tomten vetter precis ut mot vägen. Livsfarligt. Solen går ju upp över berget. Sen ligger liksom en stor del av trädgården då i sol. Och sen på kvällskvisten så går solen ner vid trappen på husets framsida. Så det gör ju att en stor del av tomten är verkligen solbelyst. Det finns ingenting som skuggar. Nu då så är det så här att från början när jag hade köpt huset så min omedelbara tanke var att jag skulle anlägga en grönsaksodling. Och att jag skulle göra det på den här lilla platån där Anna har odlat, det är ju det som ter sig mest naturligt. Sen var min kollega Maria Fors Östberg här, för hon dokumenterar trädgården nu då från start. Och när vi spånade lite grann om det här med köksträdgård och om vi kanske i framtiden skulle vilja göra en bok av det här huset också, hur skulle det se ut och bli och så. Då sa ju Maria att ja, men vore det inte hemskt roligt och också lite kaxigt att göra en köksträdgård alldeles framför huset, precis vid vägen där alla människor kan se. Det är ju vad jag har gjort nu de senaste veckorna, påbörjat ett arbete med att göra en köksträdgård där. Den har inte jag lust att visa idag, så därför blir det lite bilder från tidigare i våras, bara för att visa hur det ser ut, eller hur det såg ut, ungefär när jag köpte huset. Så det är en liten gräsflik kan man säga här, som ligger nedanför ännu ett berg. Så det här är själva tomten som består av de här olika delarna. Och det jag går igång på med den här tomten, det är ju att den är så spännande. Det finns en massa olika små miljöer som inte alls är lika varandra. Vi har berget, vi har den här platån med trädplanteringar, det finns den fula ytan framför huset som man kan göra någonting kreativt av och sen lite grann på baksidan som inte är baksida som är framsida delvis. Så finns det här ytterligare en liten bergknalle. Vi har en stenmur att jobba med. Det finns ett uthus och det finns liksom en avdelning bakom uthuset också. Så här finns det liksom liv och en rörelse på något sätt som gör det väldigt spännande. Så nästan allting som jag kan tänka mig att ta mig för gör att huset på något sätt framstår som ännu gulligare. Fint känns kreativt och spännande med den här med tomten och det som komma skall. Förutom att jag har fått berättat för mig om de fantastiska blommorna och en del av grönsakerna som Anna odlade, så har ju de flesta som har kommenterat att jag har tagit över trädgården, det har ju varit liksom att det
mer eller mindre omöjligt att odla någonting här. Det går ju inte att odla där, för det är ju bara sten. Och jag har fått berättat för mig om gubbarna i byn som har bastat och pratat om hur omöjligt det är. Och de ska väl inte odla grönsaker där? Och det är ju någonting som bara gör mig ännu mer peppad. Att jösses vad jag kan göra grejer nu. För allting egentligen från att ta trädgården från den är nu till någonting annat är ju liksom nivåhöjningar hela tiden. Så nästan oavsett vad så tror jag att det kommer att bli mycket bättre. Sen är det precis som hemma liksom att den största, vad ska man säga, det första, jag vet inte ens hur jag ska beskriva det, det är ju inte motstånd, det är inte en tröskel. Det är alltså det som är svårt, den största svårigheten då, det är ju tiden. Och att man vill så förbaskat mycket men inte har mer tid än man har. De här 8 veckorna, det har varit så himla härligt. Jag känner inte att jag har överhopats av saker att göra. Jag har inte känt att jag är på väg att bryta samman för att jag inte har tid. Eller att cykla den här sträckan, komma hit, packa upp mina jobbgrejer, jobba, vattna blommorna, gå på utedasset, sköta lite med komposten. Det finns liksom inga krav på någonting, utan det är bara kul. I alla fall så har jag ju haft ett litet projekt för mig själv att i varje sån här vlogg, uppdatering månad för månad, skörda någonting från trädgården och också odla någonting nytt. Och då, eftersom den här videon blev 3 veckor senare än jag egentligen hade tänkt mig, så har jag hunnit äta upp ärtskotten och de som finns kvar. Kan du få se sen, de står här utanför dörren och bara väntar på att slängas på komposten. Jag skördade fantastiskt fina rabarberskälkar och gjorde kräm av. Men det har ju gått några veckor sedan dess också. Jag har, som du ser, dokumenterat allt det fina. Men jag har ingenting kvar liksom att äta från det som jag lagade vid det tillfället. Men jag har ju hunnit att så en hel del saker under de här veckorna som har passerat. Så nu ska jag pinna ut i trädgården och hämta lite pak choi faktiskt. Men jag ska inte äta dem just nu, men jag ska bara så här demonstrativt visa att det finns någonting att äta. Sen ska jag så någonting nytt och jag har inte riktigt kläm på vad det var för någonting. Men jag ska gå och titta, jag har för mig att det var trädgårdsportlack faktiskt. Vi får kika lite. Min yngsta son, han kallar de här ärtskotten, när de har blivit lite förvuxna, då kallar han dem att de har fått taggar. Det tycker han inte om. Han tycker bara om ärtskott som inte har taggar. Det är fantastiskt att vara 3 år gammal och veta liksom exakt vilken typ av ärtskott man tycker om. Jag menar, ärtskott som ärtskott kan man tycka, men det finns olika typer av ärtskott. Sått trädgårdsportlack. Och så får vi komma tillbaka till den där odlingsplatsen kanske i juni då. Och i juni så ska jag försöka liksom bara, ja men, en uppdatering av läget, visa platsen som jag har skapat för min odling. Jag har ingen riktig plan för året sådär, annat än att det är förbannat roligt att göra det här och också få berätta om det. Jag är ju så van vid att skildra min odling och mitt arbete i odlingen från hemma vid. Så det ska bli skitkul att dela detta med er allihopa. Jag hoppas så att det som jag skapar på den här platsen också kan bli en puff. Nu går pumpen igång, jag vet inte om du hör det. Nej, men jag hoppas att det som jag kan göra på den här platsen kan inspirera andra. Och se liksom hur enkelt det kan vara att komma igång med en odling som ganska snabbt levererar mat då. Hur man kan tänka när man inte har så mycket jord och så mycket resurser och så mycket tid och så. Så vi får se vad det blir av det. Men det här var alltså en liten rapport från maj månad. Nu ska jag ta med mig mina små salladsblad. Eller kålblad är det ju faktiskt.
hem och göra någon slags anrättning av dem tillsammans med lite annat hemifrån skillnaden. Tack för att du följer och tittar. Kommentera gärna, berätta vad du ser, vad du tycker om huset och det här projektet. Och glöm inte att kika på webben också för att hålla dig uppdaterad om saker och ting som jag skriver om i anslutning till det här som kan vara intressant att veta. Må gott allihopa! Tack för idag! We'll be right back.